Ulrika, var det match? Du, ja, vår serie är slutat. Ja, jag spelade ju division 4 och då, mitt lag kom inte vidare i slutspelet. Och laget som, var ett lag som, alltså de som var sist, de klev ur serien. Precis när serien var slut. Så att vi fick ett annat fortsätt i serien så att de la ner våran. Ja. Ja, det är för att ingen ska kunna gå upp eller ner. Vi får inte spela för något, så vi la dem ner istället. Jag hade spelat två matcher med Gottne, sen var det ingen mer. Jag kämpar för att gå upp i tvåan istället. Det är inte bara det heller. Ja, det är jobbigt som fan. Pengan dömde, kompis. Ja, vi var med han igår, vi var på träffen igår. Så. Men han är inte på topp idag heller. Men. Ja, lite grann. Nej. Come on!
Thank you.
Yes, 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 yes.
Thank you.
Thank you.
100. Det är tre stycken här, det är fyra, det är ändå något. Ni har ju sökta på, det är ju att dra in allt ni har där. Grönmål. Thank you.
Thank you.
Thank you.
vet inte hur jag ska ta med det. Det får vara det, Marie Vivero, en minut. Det är ju inte den här halvan som är den här. Bra, bra! Bra, bra! Bra, Andy! Bra, Jättebra!
Yeah.